Vem ska få spela trummor? It's combat wounded. Yeah, that's a proper combat wound. It's just a flesh wound. It hurts to be the bass player of Sabaton, and it hurts more to be the bass of the bass player in Sabaton. Muffen, va? Vem är det som vinner här egentligen? Jag vet inte fan. Det är nog Sverige. Tyskarna är lite dåliga där borta, säger man. Och vad säger kollegorna dina? De säger inte så mycket, va? De funderar bara. De är ganska tysta, de har surfi igår. Lite lama. Här är jag då, kapten. Blow a Danish man of war to smithereens. Nu kommer dansken. Oh! Så tar man ner en dansk man of war. Här bodde de. Här sov de, men det är väl fan inte så jävla... Inte någon klaga över, det är fan mindre plats på vår buss. Hallå, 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 är någon där? Nej. Karlskrona i afton. Rätt betydelsefull stad i under svenska stormaktstiden. Om jag inte minns fel så var det Karl den XI som grundade det här, och han grundade den här med tanke på att det här skulle bli nya huvudstaden i Sverige. Någon jävel har glömt att stänga av brandvarmet, det har gått, vi måste utrymma lokaler. Ja, vilken inledning den här kvällen fick då.